har jag berättat om fjärde generationens kärnenergisystem. Men det finns andra framtidsscenarier som man tänker sig. Bland annat så har man pratat om att använda torium i kärnreaktorer. Torium är ett grundämne som är lite lättare än uran. Ni ser det längst ner i periodiska systemet. När torium hamnar i en kärnreaktor så ombildas det till lättare isotoper av uran som sen fissioneras. Så därför bildas det inte särskilt mycket av de här riktigt tunga aktiniderna som vi pratade om tidigare. Och det är ett skäl till att torium kan vara populärt. Det finns också 3-4 gånger så mycket torium som uran i jordskorpan. Toriumdioxid har bra materialegenskaper om man jämför med urandioxid som är det som vi använder i reaktorer vanligtvis idag. Och det är också så att naturligt torium, det har bara en enda isotop och den är fertil. Den kan inte användas som vapenmaterial. Så därför har man pratat mycket om att torium skulle kunna vara en ersättare för uran i dagens kärnreaktorer. Men det finns ett problem med det. Och det ser vi här. Det är att den inte har någon fissil isotop och då måste man ju tillsätta någon annan fissil isotop. Man kan använda sig av uran-235, men då får man ju med en del uran-238 på köpet. Och uran-238, det vet vi ju, det kan ombildas till tunga aktinider som ger långlivat avfall. Man kan också tillsätta plutonium som innehåller två fissila isotoper. Men det har ju också problemet att då bildas det tyngre aktinider, det vill säga långlivat avfall. Och då har vi liksom inte vunnit någonting. Det som man kan tänka sig med torium, det är att man använder uran-233 som man har framställt vid ett tidigare tillfälle och blandar med torium för att göra en sluten toriumcykel där man återanvänder uran-233 som bildas, det vill säga man stoppar bara in torium och får ut energi och ganska kortlivat avfall. Men det här kräver också utveckling av nya upparbetningsmetoder, det krävs nya reaktorer och är därför ungefär lika komplicerat som fjärde generationens energisystem. Så det viktiga är att man sluter kärnbränslecykeln och återvinner bränslet. Och sen kan man göra det med antingen uran eller med torium. Ett annat framtidsscenario som vi tänker oss, det är ju fusion. Och jag har pratat med en forskare inom fusion som heter Tynde Fylop. Jag har berättat om fjärde generationens kärnkraftssystem som bygger på fission. Men du forskar om fusion, vad är det egentligen? Fusion är sammansmältning av lätta atomkärnor till tyngre. Så det är i princip motsatsen till fission som är klyvning av tyngre kärnor. Fusion är solens och övriga stjärnors energikälla och det skulle vara en massa fördelar om vi kunde få det att fungera här på jorden. Dels så ämnena man utgår ifrån, de är inte radioaktiva och det finns gott om dem över hela jorden och jämnt fördelat geografiskt. Och det är väldigt energieffektivt så att vattnet i ett glas och några stenar skulle räcka för att producera elektricitet för ett år för en person. Den också, fusionsreaktioner kan inte skena så man behöver inte bekymra sig för härdsmälta. Och det har också en passiv säkerhet för att om bränsletillförseln avbryts så räcker bränslet bara för några tiotals sekunder så hela processen avstannar. Reaktionsprodukterna, helium och neutronen, de är inte radioaktiva. Stora delar av strukturen blir bestrålad av neutroner så att det blir radioaktivt. Men med rätt val av materialet så kan radioaktiviteten nedbringas till under 100 år. Men vad är det egentligen som är så svårt? Varför fungerar det inte nu? För att få igång fusionsreaktionerna så måste man hetta upp fusionsbränslet till väldigt höga temperaturer. För att atomkärnorna är positivt laddade så att det finns ett elektrostatiskt kraft som repellerar dem. Och för att övervinna den kraften måste man hetta upp det till över 100 miljoner grader Celsius. Och under tiden måste man termiskt isolera det här från omgivningen så att fusionsprocessen kan komma igång. Och när man hettar upp ett ämne till så höga temperaturer då kommer atomerna slitas isär. Så det kommer att vara elektroner och joner, så positivt och negativt laddade partiklar.
Och det lättaste sättet att innesluta dem är med hjälp av magnetfält, starka magnetfält. Och utnyttja Lorentzkraften som verkar på partiklar i rörelse, laddade partiklar i rörelse, som innesluter dem. Man måste dessutom böja bränslekammaren i form av en torus så att man minimerar energiförlusterna. Och dessutom måste magnetfältet vara skruvad så att man inte får partikeldrifter ut ur kammaren. Så svårigheten egentligen handlar om den höga temperaturen. Målet är egentligen att skapa en brinnande plasma där rörelseenergin från fusionsprodukterna räcker till att hetta upp plasmat. Så då kan man jämföra med en brasa, att man startar elden genom energitillförsel och sen så är det bara att lägga på ved när elden tagit sig och den fortsätter att brinna. Och då blir effekten som man får ut delat med effekten som man sätter in, det blir ju oändligt stor. Det kallas tändning. Det är det som är målet. Och för det behöver man ha ett fusionsplasma som är tillräckligt varm, tillräckligt tät och hålla den tillräckligt länge så att fusionsreaktionerna kan komma igång. Och man har ännu inte kunnat skapa en sån plasma. Men vi är inte långt ifrån. Ja, berätta mer. Vad är forskningsläget idag? Forskningsläget idag är väldigt spännande. Det har ett stort experiment i internationellt samarbete håller på att byggas i södra Frankrike. Det heter ITER. Och vi hoppas att vi kommer att komma nära de här villkoren som vi behöver för ett brinnande plasma i ITER-experimentet. Och dessutom, tyvärr så för att vi har väntat länge på det här ITER-experimentet så har inte byggt så många experiment de senaste decennierna. Så gemene man har inte sett så mycket spektakulära framsteg. För att medelstora experiment ger inte stora rubriker. Men nu har fördämningen brustit så att ITER-experimentet håller på att byggas och det har kommit nya intressanta experiment världen över. Det finns ett intressant experiment i Greifswald i norra Tyskland som har börjat för några år sedan. Det finns också ett väldigt intressant experiment som håller på att byggas på MIT i USA där man använder högtemperatursupraledare för att skapa ett ännu högre magnetfält och man hoppas kunna producera nettoenergi ungefär samtidigt som ITER. Det finns också mindre maskiner över hela världen, i Tjeckien, Frankrike, överallt. I Japan bland annat bygger man tillsammans med EU ett spännande experiment som kommer igång 2020. Så det är väldigt mycket som händer just nu. Och med det här så avslutar vi föreläsningarna om framtida kärnenergisystem som alltså handlat om generation 4-systemet, om torium och om fusion.